det är bara att gratulera till din första halvlek. Det har handlat mycket om dig så här långt. Ja, precis. Jag har fått göra två mål, så att det känns riktigt skönt. Vad säger du om målen? Jag ska försöka komma ihåg dem bara. Ja, första är en lång boll mot Mohammed som han nickar ner till mig. Jag tar en touch och sen drar den lite lurigt i första hörnet och skönt att sen gå in. Andra målet inkast, kommer perfekt till mig på andra boll, så jag bara dunkar in den. Ja, du borrade verkligen in den i nät. Ja, det var frustration. Bara trycka in den, det var skönt. Hur länge sedan jag gjorde mål nu, så det var därför. Vad säger du annars om laginsatsen? Nej, men jag tycker vi är bra faktiskt. Vi håller bollen bra och... utan att vi har vår bästa halvlek kanske, men ändå bra. Liksom, vi håller bollen och jobbar hårt defensivt, så att, jag tycker vi har kontroll på det. Är det hattrick som är målet i andra? Ja, det var kul absolut, men så länge vi vinner så är man nöjd. Tack så länge, Johan. Tack. Johan Blomberg, dubbel mål.